Utan klumpar. Tredubbla volymen. Volume Express. Med mobilt bredband från Telia surfar du snabbt med Sveriges bästa täckning. Just nu kan du skaffa mobilt bredband med Turbo 3G och en bärbar dator från LG för bara 399 kronor i månaden. USB-modemet får du på köpet. Välkommen till Telia. Startar den inte? Varför tog du den lilla bilen? Ja, men du skulle inte handla så mycket. Jag skulle inte handla för så mycket, sa jag. Handla smart på Lidl. Naturgodis för endast 79 kronor kilot. Västgöta klosterost för bara 59,99 kilot. Och handlar du för minst 100 kronor får du köpa ett paket Löfbergs Lila för 15 kronor. Nu ska det bli ordning på ekonomin i Lyxfällan. Programmet sponsras av K-Snacks från Kellogg's. Ett oemotståndligt mellanmål. K-Snacks. Good to go. Nej, vet jag inte vad. Ståndligt mellanmål. Fet och finnig hy. Inte nu längre. Nya Garnier Pure. Två steg till renare hy. Pure Deep Pore Wash rengör på djupet och reducerar pormaskar. Pure A fuktighetskräm reducerar fet hy och motverkar finnar. Garnier Pure. Fräsch och frisk hy på bara 5 dagar. Ta hand om dig. Garnier. Vad är det här för nytt? Mindre socker, mindre salt utan sötningsmedel. Vem är det som har gått och köpt den här? Det är jag, älskling. Den är bra för dig. Oh, vad har jag gjort för ont nu? Larva inte nu, får vi smaka innan du börjar gnälla. Smakar den bra? Det kanske den gjorde. Nya Indestructible från Studio Line. Vår första hjälm som både ger extrem fixering och elastisk motstånd. Kraschad, mosad, tillplattad. Din frisyr kommer tillbaka och stannar där. Helt enkelt Indestructible. För styling som håller. Nya Indestructible från Studio Line. Ladda upp med Multi Cheerios. Fyra nyttiga och goda fullkornsringar av majs, havre, ris och vete. En härlig smak som hela familjen gillar. Med massor av nyttiga fullkorn. Börja dagen med Multi Cheerios. Allt det goda från fyra fullkorn. Nu finns också havre Cheerios. Det goda sättet att äta nyttig havre. This is a There's a wrong way. There's a Libress way. För att sitta säkert på plats ser våra nya trosskydd olika ut fram och bak, precis som du gör. Med rätt passform blir de både säkrare och bekvämare. Vilka som är dina familjemedlemmar väljer du själv. Skaffa Telenor familj så pratar du obegränsat med dina nära och kära från 99 kronor i månaden. Fler sätt att kommunicera i närmsta butik eller på telenor.se. Alla vardagar behöver inte likna, va? Hej! Bryt en vana med ibumetin mot värk och feber. Behöver du lite uppfräschning efter att ha tittat på för mycket aerobics? Pröva nya Lipton Clear Green med det gröna teets antioxidanter. Lipton, they can do that. New York's finest. Tjejerna är tillbaka. Och de säger som det är. That wasn't love. That was sex. Sex and the City, onsdag 22.00 på TV3. There are those who believe that a child shares his mother's hopes for his future. But what if you'd known what his life held for him? That his fate was tied to the fate of millions. That every moment of your life would be spent keeping him alive. I can't keep doing this. I'm not who they think I am. It's gonna be a goddamn dogfight. Run! Run! Terminator, The Sarah Connor Chronicles, premiär 5 maj på...
Tele2 presents Ted's Training Camp for Thumbs, your number one thumb fitness advisor. Four exercises, four times a day, no excuses. Get off your butt and give the thumbs a strut. What are you waiting for? Start now! Sign up now. The possibilities are endless. You have nothing to lose and everything to gain. The sky's the limit. Don't be a stick thumb. Is it really this easy, Ted? Yes, Cheryl. It really is this easy. You get all four thumb-pounding exercises in one. Start training your thumb today and get the full potential of Tele2 Player with 3,000 free thumb-exploding text messages a month. App now. Jag heter Luigi. Och det här är mina vänner från SBAB. Hej, hej. Kolla. Men Jan-Erik, en pizza runt. Ska du köpa en ny bostad kan jag rekommendera SBAB. Tomat, ost, skinka, ananas. Amore speciale? Oxfilé? Nej, Jan-Erik. Hemmapluga. Du får bra ränta och bra rådgivning. Och kanske det bästa av allt. De bjuder dig och dina vänner på flyttpizza. Eller hur, Jan-Erik? Va? Ja, 10 minuter. Bra ränta och just nu flyttpizza till alla. De har inga pizzagenier, men de är grymma på bolån. Kom, vi börjar dem. Så. 1 centimeter från kanten. Mjuka rörelse. När du äter eller dricker sjunker pH-värdet i munnen. Då startar en syraattack mot dina tänder. Extra stoppar syraattacken och motverkar hål i tänderna. Fråga din tandläkare. Blått är flott. Grönt är skönt. Och rött är färgen på Sony Ericsson K530i. Exklusivt för Telenor. Fler sätt att kommunicera. I närmsta butik eller på telenor.se. Legend has it that the Mayan gods, in their search for superior pleasure, created a chocolate recipe that combined the most sublime flavors. Nya Magnum Mayan Mystica. Knäckig mjölkchoklad med utsökta kryddor som täcker en mjuk chokladglass. Discover Magnum Mayan Mystica. Det här är We Balance Board. Den kommer att sätta dig i rörelse. Lär dig få kontroll över din kropp. Förbättra din balans. Och ha roligt med hela familjen. Aj! We Fit. Träning och nöje för alla. Mäklaren Annika ska hjälpa ett par som vill bo i helt olika områden. Nu har jag hittat ett hus här, Lotta. Är du okej på Ingerö? Lite långt tycker jag. Jag vill bo nära stan och Martin kan tänka sig att bo ute i skogen. Nytt läge, måndag 20.00 här. For a whiter and brighter smile that speaks for you. New Colgate Max White with its whitening power. The only one with hundreds of white microcrystals. New Colgate Max White. Because sometimes words are not needed. Let your Max White smile speak for you. New Colgate Max White. Colgate, the toothpaste brand most used by Swedish dentists.
handen på hjärtat, vi har inte heller varit så bra på allting jämt. Men efter 5 år börjar allt kännas kalas. Det ska vi fira med kalaserbjudanden. Välkommen till Tre. Tänk dig en unik ny endagslins som återfuktas varje gång du blinkar. Cirka 14 000 gånger per dag. Endast Dailies Aqua Comfort Plus har en unik trippelverkande fukteffekt som smörjer, återfuktar och fräschar upp för optimal komfort från morgon till kväll. Nya Dailies Aqua Comfort Plus endagslinser. Blinka så förstår du. Just nu kan du prova nya Dailies i 5 dagar utan extra kostnad. Disney magi blir till verklighet. Watch it, Frankie. Walt Disney Pictures presenterar Dreams do come true. Förtrollad, nu på Disney DVD och Blu-ray High Def. Tävla på ginza.se och vinn en resa till New York. Ring oss på Trygg Hansa så kollar vi att du inte saknar skydd eller betalar för onödiga försäkringar. Alla vet ju att Whoopen är den godaste början som finns, men vi måste alltid kolla att den är omöjlig att motstå. Du vill säga borta är ett av våra standardtest när vi provar nya smaker. Och där har vi ännu en vinnare. Täm ju hungern med en Wild Whopper med knaprig bacon och vild barbecue-sås. Have it your way. Onsdagar på TV3. Give it to me! I'm your dad. Yeah, right. Missa inte onsdagar på TV3. World of Homicide. I'll be watching every move you make. I think that man is lying. Murder, premiär 15 maj på TV3.